För länge sedan blev det en hemsk rövare som hette Angrimala. Namnet satte skräck i alla, för det betyder fingerhalsband. Angrimala nöjde sig inte bara med att stjäla. Han hade också svurit på att rava och döda 1000 människor. Och för att hålla räkningen skar han av deras fingrar och bar dem i en rem runt halsen. Du måste verkligen vara med Angrimala. Jag går dit. Om du träffar Angrimala, då dödar han dig. Vilken dåre! Snart hänger hans finger också runt min hals. Jag har stannat. Det är du som rör dig. Så är det väl inte alls? Mina ben kanske rör sig, men mitt sinne är lugnt och stilla. Medan ditt sinne skenar av hat och ilska, fastän du står stilla. Snälla gudomliga människa, lär mig allt du kan. Och det var så Angrimala blev en av Buddhas trognaste munkar.